Vi sa att, oh, att den rätta linjen 3x minus y minus 12 är lika med 0. Eh, Skör koordinataxlarna i punkten, punkterna 4 och 0 och 0 och 12. Ska vi kanske kan addera båda led med y där. Så har vi egentligen är lika med 3x minus 12. Eh, sa so, seryo at min M, alikam na negative 12. That will say 0 o 12, negative 12. Doon, hita na yung gredan da. Then, uh, kosyar yung aksen na rin na negative 12. 4 rado Pwede kan niyo baliwara. Nar, E alikam na 3x minus 12. Ska wikita, wad e i nar eh, x r 4 minus 12. Så y är lika med 0. Och det, det är sant också därför att där är 0. Så då har vi visat redan att det gör den. Vill ni se hur den ser ut så kanske jag kan vi visa också med geo Så ni ser här att den, den korsar i 4 och 0 som vi har bevisat. Och 0. ネガティブと。Oh,